Ja, vilken känsla ser du där? Vad är det för känsla? Jag ska tjuva. Vänta, jag måste titta noga. Man ser det i ögonen. Ja, vad är det för känsla? Man vill bli skrämmande. Det är skrämmande, men varför det är skrämmande? Vad är det för känsla? Är han ledsen eller? Arg. Arg, han är arg. Men skulle du kunna våga att visa arg känsla på piano? Vänta lite, hur ska du... Men hur ska du... Ja, precis. Så vi testar. Du är arg.